Hallå, 1, 2, 3, är vi redo? Hallå, hallå, Bodin här. Det här är Sportbladet och ni tittar på Uppdrag Hockey. Och idag så står vi här vid tågstationen och väntar på domaren Linus Ölund. Varför det? Vi ska prata om honom idag. Se hur svårt det egentligen kan vara att vara SHL-domare. Och sen ska vi försöka lära oss allt vi kan om honom för att själva om några dagar testa och döma en Division 3-match. Vad är det för visning? En gång till så ryker du. Kan gå bra. Det kan gå båda. Ja, vi kör igång. Programmet presenteras av CCN. Mauri och Bodin, hockey är så fin, så fin, så fin. Titta hockey! Lära hockey! Känna hockey! Mycket hockey! Älska hockey! Uppdrag hockey! Vad heter du? Hur ska jag berätta för dig? Uppdrag hockey! Kolla, nu kommer. Jag tror tåget kommer nu. Kan det vara? Gud vad spännande. Kan det vara domaren som är på gång? Nu kommer Linus Ölund snart. Ja, du känns lite nervös. Vad är det? Det är det största antiklimaxet i mitt liv. Linus. Linus. Är det där Linus? Jo, det där är Linus. Det där är Linus. Där kommer han. Tja, Kristoffer. Tja, Mauri. Linus. Tja. Hej, jag heter Linus Ölund. Jag är 39 år och heltidsanställd domare i SHL. Ja, då sitter vi här på hotellet. Vi fixade lite drinkar till oss. Du fick vatten här. Okej. Okay. Annars är det här lite standard innan match. Ta sig ett glas skumpa. Ja, ja. Nej. Jag kan inte avgöra om det är roligt eller inte. Vad är det som gör att man blir en hockeydomare? Om man behöver uppskattning och kärlek från människor så är det ju ett fullständigt uselt val. Ja, det är väl det och lapplisa. Det ballaste jag tycker med domare, det är när man står på bak på målet. Så står på målet, sen gör den här. Pumpen. Du gillar den också, pumpen. Nu gör jag både inskriva på matchen, men jag skulle vilja se bara en liten pumpen. En liten pumpen, ja men det kan vi läsa. Alltså när du gör mål, att du bara, lite sånt som ett tecken till oss. Ja. Oh. Vi står här i domarrummet tillsammans med dina tre linjedomare här bakom oss. Ja, två linjedomare och en huvuddomare. Han har väldigt, har han något mindre väldigt komplext. Varför vill han inte bli kallad linjedomare, din kollega här? Det har jag faktiskt ingen aning om. Börjar nervositeten komma nu? Ja, men lite grann. När är du som mest pirrig? Det är väl när vi gör high five och går ut. Är det så? Ja. Inte när Tobias ska ta sitt första domslut och man tänker nu kan det vara ett riktigt dåligt domslut här. Ja, då är jag nervös. Vi pratade innan om pumpen, den här klassiska målgesten. Yes. Kommer du göra den för vår skull när vi sitter på läktaren här? Ja, men jag ska försöka. Vi är extremt taggade för pumpen. Vi är alltså extremt. Mer än själva matchen i sig skulle jag säga. Ja. Det är pumpen vi väntar på. Vi kommer ut och liksom stöttar er när ni är på väg ut. Grymt. Så ses vi då. Så får ni ladda upp här inför match. Yes, då tar vi dem. Sölund och Tobias Björk är huvuddomare. Tre minuter in, två minuter in. Felfria allihopa. Ja. Vilka jävla kingar när vi vill se. Kom igen nu domarna. Bra Sölund! Åh jävla bra! Bra Sölund! Bra Sölund! Som kull i Djurgårdsjonen, det är lite irriterat mellan honom och Axelsson. Dick, släpp! Det är en tvåa. Helt rätt! Jag kommer fram för att förklara. Här nere, Roselli sitter på backen. Dick står bara mot honom, han har inte rört honom än. Ja, men han måste försöka ställa sig upp. Och nu är det färdigviftat från det här båset och skrift. Ja, det gör jag inte alls, skriv igen nu. Roger, titta nu Roger, ledsen igen. Roger, domar kommer aldrig vara din vän. Roger, försöka gråta och han skrika, det ska forsa ner för kinden tills att domaren ger vika. Roger, domaren är king. Domaren är king. Domaren är king. Domaren är king.
En domarmeny till mig, vad ska du ha? En domarmeny, tänker jag. Nej, två domarmenyer. Va? Har ni ingen domarmeny? Nej, vad är det? Två korvar och en läsk. Ja, just det. Den gamla klassiken känner ni väl till. Åh, oh, herregud. Nu är det gott i käften på mig. Det här. Kolla hur han blåser av den offside, linjemannen där uppe. Ja, det finns noll tvekan. Noll. När det görs på Linus sida så håller vi tummarna. Kampen. Scenerna uppe på läktaren bland oss. Alltså, det blir helt... Jag blir helt till med alltså. Men det var så bjussigt av dig. Jag vet inte. Men ni efterfrågade. Jag lovade att jag skulle göra det. Men kände du själv när du gjorde det att det här, det sitter ändå naturligt? Ja, ja. Jag tyckte jag fick till den då. Tänk hur många som såg det göra pumpen, men bara vi förstod att det var till oss. Det var som en hemlig liten gest liksom. Det blir mer kärlek nu, för nu ska vi läsa då en dikt som vi har skrivit. Känns det här normalt? Känns det här rimligt? Eller känner ni er bekväma i det här? Normalt vet jag inte, men det är okej. 8000 fans och båda lagen. Varenda en vill ta er i kragen. Många buar och skriker i pina. Men ni är coola, lugna och fina. På planen går det fort. Det saknar vett. Men inget som missas av vår kvartett. Trots allt allvar och upprörda skrin. Från er fyra ett ständigt flin. När alla buar och skriker på er, då ler ni mot livet och allt som sker. Med ert jobb skulle vi två bli yra. Matchens lirare ikväll, det är ni fyra. Ja, så stod vi där och kramades och kände den där lukten av svett som bara en hockeydomare från Älvsbyn kan utsöndra. Efter det så lämnar vi den genomsympatiska Linus Ölund. Det var nämligen dags att stå på egna ben. Det var dags att döma vår egen match. Vi har så mycket tid nu för att på all. Så jag tänker att jag känner liksom ingen stress. Vi kan göra hur mycket fel vi vill. Nu är det dags. Va? Nu är det dags. Jag har så mycket ADHD idag. Det är så jobbigt. Man får liksom inte kontakt. Min ögon är helt... Hallå? Mm. Titta på hans ögon. De är tårade av vad det var det. Vad händer nu? Det är hans klocka som pratar. Aha, okay. Hade det här varit 100 år sedan hade vi bränt honom som en häxa. Det är det roligaste du har sagt. Det är rekord. Då är det dags att döma hockey, Mauri. Med allt vi har lärt oss från Tobias och Linus så ska vi nu försöka döma en riktig hockeymatch med riktiga hockeyspelare. Du är bekymrad. Jag tror att det här kommer gå så jävla bra. Vi får väl se. Mauri, ja. Några minuter kvar till nedsläpp bara. Ja. Fokus. Ja. Känner du att du har koll på det nu? Nej. Jag är nervös. Det här tycker jag är jobbigt på riktigt. Okay. Alltså, helt det här är ändå människor som vill spela hockey. Absolut. Vi är två pajasar. Vi måste fan försöka. Kom igen, boys. Auktoritet, Mauri! Jävligt vis folk. Ja. Håll koll på. Bra start. Akta här. Ut i steg! Holding. 2 minuter. Sitt där! Nu håller du koll på röda. Börjar bli riktigt irriterade här. Håller vi koll framför mål, Mauri? Vi har börjat tappa det röda laget helt. Vi tappar dem, ja.
De är faktiskt arga på riktigt. Okej, okay, men... Vi kanske ska ta en V2 snart. V31! Handbokstackling! Vad fan håller du på med? Hörru! Ta det lugnt! Spela hockey nu! Det är ingen uppsidan. Vad är det för visning? Vad är det här för visning? En gång till så ryker du. En gång till så ryker du, okej? Okay? På riktigt folk börjar på riktigt bli lite arg för mig här. Vi börjar ta på matchen. Ja, det gör jag, absolut. Mauri, Mauri! Ring på den! Okej, okay, Mauri. Jag ser inte pucken i mål. Jag är inte säker på att den pucken är inne. Har ni måldomare här? Finns ingen måldomare. Låt oss ringa till, släpp pucken fort. Och det är sarkast så åker du på 2 minuter. Inga mål! Nej! Målburen i sitt läge! Nästa läge, då är det bara flytta buren som ger mål. Du har gjort de misstag eller? Ja, absolut. Du har en passning här som var katastrofsugn i dagisbarn som har en passning. Hej! Ta det lugnt, okej? Okay? Ta det lugnt. Man, du kom! Hej! Låt det gå! Mario, låt dem ta ut den! Hej! Doma! Jag är med, Mario, jag är med! En mål! Vita vinner! Tack! Ja du Kristoffer, det där var inte särskilt lätt. Nej, att vara hockeydomare är en konst som många underskattar. Visst, det är lätt att stå där på läktaren och skrika sig hes, men det är så svårare att döma i verkligheten. Nästa gång ni upprörs över ett domslut vill vi att ni tänker på den genomsympatiska Linus Ölund och hans varma leende. Vet du en sak jag aldrig kommer glömma, Kristoffer? Nej, vadå? Pumpen. Uppdrag Hockey!